24. F av x är lika med 5x upphöjt till 2. För att förenkla a så har vi f av 2 plus h. Dividerat med f av 2. Dividerat med h. Så om vi fortsätter här nu då. Den här så har vi 5 multiplicerat med 2 plus h upphöjt till 2. Subtraherar med 5 multiplicerat med 2 upphöjt till 2. Så det här är vår x där. Det är också vår x. Så istället av att skriva x här i den här så skriver jag 2 plus h. Det är samma med 2 här. Dividerat med h. Så har jag 5 multiplicerat med 4. Adderar med 4h. Adderar med h upphöjt till 2. Subtraherar med 4 multiplicerat med 5 multiplicerat med 4. Dividerat med h. Så har vi 20. Adderar med 20h. Adderar med 5h upphöjt till 2. Subtraherar med 20. Dividerat med h. Den blir 0. Så har vi h. Kan vi bryta ut h. Så har vi. Eller 4h. 5h. Förlåt. 5h. Så har vi 20. Det blir 4. Adderar med h. Dividerat med h. Så har vi nu. Kan ni gå tillbaka till, antingen ni går tillbaka 5 multiplicerat 4 plus h, eller kanske ni går tillbaka till 20 och därmed 4 är 5h, inte 4. 5h, det vet inte jag, vad säger facit? 24, 20 plus 5h. Den annan penna. Tar b, så har vi samma. Vi har fortfarande samma där. Men den här gången så har vi f av x plus h. Så tar jag f av x. Det är där med h. Så har vi det här över x. Det här över x fortfarande så har vi 5 multiplicerat med x plus h. Upphöjt till 2. Så tar jag med 5x upphöjt till 2. Det är där med är lika med 5 multiplicerat med x upphöjt till 2 och därmed 2hx och därmed h upphöjt till 2 subtraherar 5x upphöjt till 2 dividerat med h är lika med 5x upphöjt till 2 och därmed 10hx och därmed 5h upphöjt till 2 subtraherar 5x upphöjt till 2 dividerat med. Den här blir 0. Har vi bara 10. 10hx är därmed 5h upphöjt till 2. Dividerar med h. Som bryter ut h. Har vi 10x är därmed 5h. Dividerar med h. Så har vi 10x är därmed 5h.